Vad är det för någonting? Ingen aning. Den kommunicerar oavbrutet. Frågan är bara med vem. Se Rolf Lassgård i Henning Mankels Brandvägg den 19 januari i ettan. Hyllad engelsk serie i ettan. Wow. En glimt av det glada 80-talets London. So what's it like being gay? Never done this before. The waiters here are sheer heaven, aren't they? Med en stor dos av överklassen och den fria kärleken. En ung mans gästspel i de fina salongerna. The Line of Beauty, 3 dagar i följd, start tisdag i ettan. Och Rupert Everett är Sherlock Holmes i kvällens deckarhistoria om en timme här i ettan. Nu är det dags för årets traditionella 13-dagskonsert, ett riktigt galaspektakel i Berwaldhallen i 2 delar, nu och nästa lördag.